Men låt er inte ta tag i den snacken. Låt henne inte ta tag i den snacken. Dra i armarna, Nella. Dra i armarna. Kom igen, Anella. Rör på dig, rör på dig. Där. Jobba passera dig, Patrik. Bra. Armarna. Jobba passera dig. Ja, ja. Det är en del av det.
Han hugger med. Du kan inte stoppa det. Omöjligt. Matte, winner, point, Anela, Adisel Jumanovic.